Välkomna tillbaka till Ryckestövel. Emanuel här. Ja, Joel. Tagge. Och idag tänkte vi köra en liten lådöppning så här i hösten. Ja. Eggs and Brews, så häng med. Grabbar, Ales and Brews. Ja. Känner ni till dem? Ja, lite, eftersom jag har ju köpt den. Du har ju pratat om den. jag har ju köpt den och du känner till dem lite grann i alla fall, eller? Mm. Vi har pratat om, jag har nämnt dem flera gånger i alla fall. Ja, det är så jag vet dem. Eller känner till dem. Men det finns ju flera olika ställen man kan köpa öl på nätet. Gasbanken är ett exempel som jag har använt flera gånger. Hopt. Det finns ju flera många Belgian Happiness och hur många som helst. Ja, Belgien mina box. Ja. Vi kan hålla på hur länge som helst. Men Ales and Brews är ett av dem. Många olika. De har en prenumerationslåda. Mm. Och jag tänker många gånger när jag själv sitter och tittar och försöker hitta vad är det för någonting? Ja. Vad får man egentligen? Då är det inte alltid lätt att veta, är det värt det? Så jag tänkte, vi kör en låda så får vi se, tycker vi att det är värt? Ja, och sen när man också bestämmer priset, eller när man tänker på priset, så får du tänka på hemkört också. Ja. Så du slipper ju frakten och de bitarna. Det är flera saker vi får tänka in i priset. En sån här låda kostar 699 kronor. Mm. Det är en prenumerationslåda, man måste vara ute i god tid, för det är begränsat antal. Det är inte jättemånga. De måste ju täcka upp så att det finns tillräckligt många öl till lådorna, så att de alla får. Ja. Men jag tänkte vi börjar med att öppna lite grann. Titta lite, vad innehåller en sån här låda? Det hoppas jag. Det måste vara en grund. Det var vinäger. Vinägerlådan 2020. Det skulle passa det här året kanske. Ja, i och för sig. Finns det. Du kan köpa matkassar. Ja, jag gör det sen. Ska vi titta, vi får upp en lapp här först. Ja. Det står ju då här på lappen vilka olika öl man har fått. Jag tänkte vi ska läsa upp de olika ölen för de som lyssnar i podden. Det här, eftersom att vi kör en unboxing, kommer vara samma avsnitt i podd och... Mm. Så att det blir inget extra material eller inget, utan... Ja, men det är logiskt. Det blir lite annorlunda så. Mm. Sen står det också att det här är prenumerationsboxen för oktober 2020. Ja. Lite länkar till deras sociala medier, Ales and Brews på Facebook, hashtag Ales and Brews på Instagram. Vet du hur många lådor det var på ett ungefär? Nej, det jag vet att jag gick med och skulle köpa den i september och då är det redan slut. Oj då. Så att, men då var jag med till oktober. Ja. Så att jag vet att det gäller att vara ute i god tid i alla fall. Sen har man också en extra kod här som ger 10% rabatt på övriga sortiment om man skulle göra en egen beställning. Ah, så att det följer också med en generell rabatt. Då kan vi göra en lite fin beställning om man då... Skulle man kunna göra. Kul. Jag tänkte vi börjar här och se. Då har vi en Harassberry. En Fruited Sour från Sudden Death Brewing Company. En 4,8%. Mm, den har vi ju där uppe. Mm, den är uppe i högra hörnet på landet. Det är en tysk suröl. Jag tänkte om du häller upp så går vi vidare och tittar lite vad som finns mer. Det var väldigt mycket frigolit och välpackat ska man säga. Ska vi säga hur många det är? Ja. Det ser man på lappen där. 10 stycken. 10 stycken ska det vara. Här har vi en beer brewed by numbers. Brewed by numbers. Nummer 5, India Pale Ale med Eldorado och Idaho. En 6,2%, det är väl en vanlig IPA va? Det är det jag kan se här. Ja, kommer från England om vi ska... Ja, varför inte? Det var lite skum. Markerade i Tyskland. Mm. Här är en Kaleidosko Brewing Company, en turkos trapezoid. Från Danmark. En dansk. Och det är en 7,1% i IPA. Om jag ser det
New England. Ja. Det var ju New England. Det var okay. Etiketter på den där. Alltså. Det är spännande burkar kan jag tycka. Det här känns ju som att det här är, vad ska man säga, craft, verkligen. Här har vi en Whiplash, 6 Million Ways, vad står det om den? Det står att den är en New England IPA från Irland. Irländsk också, det är lite roligt, det är olika. De är underrepresenterade i craft, kan jag tycka. Här har vi en Extremely Unsettled. Också en New England IPA fast från USA. Vilket bryggeri är det? Central Waters. Ja, spännande. Ja, men jag tänkte på lite rörliga etiketter ibland när de kör med alla sina grejer. Men all information på samma etikett, det är jobbigt. 33 ser ut att vara, eller liknande i alla fall. Ja, de brukar ha 35,5 i USA. Underbart. Här har vi faktiskt en porter också. Homeward Bound, en American porter från Ale Farm. Ja, från Danmark. Det var 7,6% där. Kolla på den. Jag tänkte, du kan ju presentera den där. Rube by Numbers. Rube by Numbers igen. Så är en Blood Orange. Presentera den där. Där är vi den, precis. En IPA, 6% från England. 440 ml. Och så här skönt, bra mått som vi är vana vid här i Sverige. Ja. Så kan det vara ibland. Och jag håller i en Wall of Bureaucracy. En Blackberry Sour. Den där kommer ta tid när vi får dricka då. Ja. Jag tänker väldigt mycket. Ja, nu trillar den ner. Och den är dessutom från Danmark så det kan vara svårt att förstå vad de gör. Dansk byråkrati kan vara jättejobbigt. Jätterörigt. Men den ligger på 3,9%. Det är mycket plast och det som packmaterial. Ursäkta om det låter lite grann. Packmaterial så här. Eller den där. Du kan ta den där och gå igenom. Precis, jag vet inte, det borde finnas fler. Ja, Toppling Goliath Brewing Company. Men det här är ju ett, ska ju vara ett riktigt, riktigt bra bryggeri. Det är ju topprankat. De har ju just nu, en av deras öl är rankad som världens bästa för tillfället på en av de olika ratingvarianterna som finns. Men burken var ju asball, för att jag såg inte namnet först. Det står i munnen, va? Ja, den gubbe. Jag vet inte om det syns jättebra, men om ni kan googla på den, Nugmo, så är namnet mellan tänderna här. Det var lite lurigt att se. Här är ju... Här har vi ju Siren. Just det, men Inna Pile, sorry. Siren Brewing, eller Craft Siren Brew heter de, står det. Och det är Let the Night In, en Black IPA. Siren har ju gjort en hel del med Omnipoll, om jag inte minns fel. För att de gjorde lite de här glassarna och riktigt nice burk. Ja, alltså när jag säger sträv. Vad coolt. Han var riktigt fäck. Lite kontur på burken. Ja, lite prasigt, så att man ska säga. Ja. Jag som sagt, jag har sagt det förr och säger det igen. Jag gillar ju sånt här lite. Ja. Man vet inte riktigt vad man får. Man blir lite positivt överraskad. Jag tyckte den här... Det var så svårt att se med skummet. Ja, men det är gott och blandat. Det tror jag inte. Nu ska vi inte gnälla för mycket. Men den var ju fint här. Det här var ju den här Raspberry, den här tyska. Ja. Det går inte att se igenom den. Nej. Det här är ju hazy. Ja. Den luktar ju blåbärssoppa. Ja, det här luktar gott. Den här har ju doft alltså. Jaha, ja. Ja, tyskarna kan göra mer saker än bara Helles och Dortmunder och... Världskrig. Ja, tydligen. De kan göra surröp. Ja. Sen finns det ju flera spännande, bra tyska bryggerier som... vet ni det, Frau Gruber? Eller... Nej. Frau Gruber är någon annan karaktär, men det finns ett tyskt bryggeri som heter något liknande. Nej, jag har kommit på det. Jag kan tänka på Frykölsch.
Nej, det finns... Jag kommer du på det så kan det bryggeriet är det här. Nu har du tvingat oss att göra. Nej. Vad får du tvungen att göra så? Ja, så får det vara. Men... till med den. Ja, det blir ditt jobb. Det löser vi. Jag tänkte säga, den var ändå ganska mild, för alltså, den kommer ju halvvägs. Men du måste ha känt igen. Men håller du med att den är lite mindre? Ja, men den är extrem sur. Nej, för den drar inte upp så att liksom drar i käkmötena. Nej. Men god. Mm, absolut. Riktigt väldigt kärlek. Fruktig, ja. Skulle jag säga. Bärig. Ja. Den här uppskattas, och som sagt, jag gillar ju det här med att öppna lite lådor. Det är lite hallon. Det är mycket lite röda vinbär. Ja, jag tänker röda vinbär. Ja, det är en salig blandning av ja. Det. Men jag gillar att den är mild. Mm. Det var en bra grej att den var mild. Ja, den, med de här smakerna i alla fall. Mm. Det är raspberry och cranberry. Cranberry. Mm, okej. Okay. Ja, det går ju att hitta någon nytta med det också. Ja. Ja, men cranberry, det är fina grejer. Mm. Ja, du ska säga någonting lätt så. Ja, men jag tycker att få reda lite på vad ungefär vad en sån här låda kan innehålla är ganska roligt, tycker jag. Ja. Ibland är det ju svårt att hitta en ny öl då. Man fastnar i det gamla spåret att man bara går och köper den vanliga hela tiden. Och vanliga sexpacken att man bara lyfter med sig. Ja, precis. Min bedömning av det här är att det är väldigt stilrent. Det här är moderiktig öl, om man säger det. Det här är det som är populärt just nu, ja. Känns det som. Vill du vara med, då passar det. Lite blandat ändå, för du har ju en dark ale. Ja, stilen är ju blandad, absolut. Och så lite sur och porter och New England IPA och grejer. Så att, men det är en skön blandning ändå. Det är en skön blandning, men det också känns väldigt alltså, stilrent, populärt. Det här är, ska du vara med, då är en sån här låda perfekt. Komma med, om man kommer på festen med de som är lite hippa, då kan man ta fram vilken av de här som helst och vara med. Då är det populär. Det är såhär, ja, så åh, var du hittar den där någonstans? Ja, alla har ju lagt energi på burkarna. Ja, men att det ska liksom vara flashigt. Det är ingenting här som är något sånt här, ja men det är samma gamla burk som alltid. Ja. Men, utan det känns verkligen som kvalitet, kan jag tycka. Millennium. Ja. Lite karmides simplicitet i och för sig, men sen tycker jag också att det är roligt med att gör man en sån här beställning just att man får den här lilla extra, att man kan få 10% också. Det tycker jag är en liten extra del, är bra. Ja, det är ju lite klokt de hänger ut liksom så bara, ja, köp lite mer. Ja, det är smart. Tänker man då att man köper ett gäng olika sorters öl och man kanske känner att jag vill gå lite utanför bolaget, ta de här lite mer... Andra. Eller om man hittar någon man tycker är god och tänker, jag köper några extra utav den. Ja, men absolut. Men sen kan det också, just om man tittar prismässigt, 10 öl här, det slår man ut, det är 69 kronor. Ja, det är billigare. Och delar man också så blir det inte så farligt heller. Nej. Så det, men det är absolut, det brukar göra. Absolut en briljant provlåda, sätta sig ihop ett gäng. Och prova. Du får ju en bra ölprovarkväll om man sitter ett gäng. Ja, jag skulle kunna säga hela lådan. Skulle man kunna säga att... Det kan man göra, när man är tre i alla fall. Någonstans, ja, jag skulle nog kunna funka på 4. Ja, jo. Ja. Det är 233 som kan vara lite... Men resten är stora burkar, det funkar på 4. Ja. Så det är ju att, några av dem var ju rätt alkoholsvaga också, så att det är inte så att man ramlar av stolen. Nej, men det är en bra variation. Ja. Så att... Tummen upp för den här lådan, och som sagt 69 kronor. Det är inte många craft beer som du får på krogen för det. Nej, det får du betala bra mycket mer. Och speciellt så här kanske i de här tiderna vi är nu. Ja. Det kanske är en av dem som kanske inte vill gå ut lika mycket som tidigare. Ja. Där är det här ett väldigt bra alternativ att kunna samla dem. Underlättar. Ja, sitta där. Det är inte alla krogar som har ett sånt här sortiment heller. Absolut inte, men även om man har, så kan det ju vara så att man befinner sig i en riskgrupp eller någonting och kanske inte känner för att gå ut. Och då finns ett färdigt alternativ
Så att, ja, jag kan bara säga tummen upp för min del. Jag tycker det var... Passa på att hoppa smak då, kan. Bra, bra urval och pris. Ja, en trevlig låda. Ja. Bra låda. Ja, Drygstäverna godkänner. Ja, nej, det var det. Här kan man ju... Det är spännande att se vad nästa låda innehåller. Mm. Ja. Hur ofta kommer de? Det är en månadslåda. Sen kan man ju alltid pausa en månad eller två om man känner för det. Så att, eller man måste klicka i för att man vill ha lådan. Nej, utan den ligger, det är som prenumeration, så att den ligger automatiskt, så att man får ju säga till, kanske mejla dem och sådär, men det brukar nog inte vara så problem. Jag har varit i kontakt med dem ett par gånger. Mm. Möjligt att, ni får gärna kommentera om ni vill se en till låda längre fram, så kan vi säkert göra en till öppning. Mm. De flesta brukar inte vara problem med att antingen pausa eller säga, nu jag vill ha två lådor nästa gång. Ja. För att nu är det fler i kompisgänget som vill vara med och dela. Ja, precis. De brukar inte vara omöjliga på prenumerationstjänsterna på så sätt. De har ju också flera andra, alltså mer temalådor man kan beställa. Så att säga, alltså mer mörköl, eller ljusöl, eller mer svenska omdrätt. Eller, ja, så liksom, det är mer temalådor. Så det kan vara intressant kanske, om ni skulle vilja se att vi provar en temalåda istället nästa gång, så kan vi göra det. Eller om ni tycker att det vore roligt att se en till sån här låda längre fram. Ja, så är vi inte det är, vi gillar ju det här. Ja. Som sagt. Sånt här är blandlådor är det bästa vi vet. Då får man mycket av det goda. Ja. Mycket, och man vet vad som kommer. Ja, det är lite som att sitta på julafton och, och gotta sig. Så vet man att här kan det vara vad som helst. Ja. Men som sagt, tummen upp från Dryckestrabbel i alla fall. Ja. Kan man säga. Jajamän. Tre tummar upp. Tre tummar upp. Betygsätta lådor kan vi göra. Vi ska ge det här tre skjutsolar. Jag tänkte börja. Nej, men det är, jag godkänner. Ja, det är sant. Jag säger inte att den är hur bra eller... Nej, men det är bättre eller sämre eller någonting annat. Nej, det är sant. Ja, det kan man göra. Man kan säga att det här var ingen bra låda. Men det här var en bra låda. Så jag tänkte bara ut och dricka med samvete, så det ska hållas på som jag sagt från början. Ja, nej men vi ger inget betyg så. Det är svårt också att inte ge betyg ibland sådär. Men vi försöker inte ranka på det sättet. 12,78 är betyg. 3, sen har vi inte sagt vad skalan ligger på. Bra poäng. Det är 1 miljon, det vet ni inte. Mellan det och 3,7 millipär. Ja. Ja. Det var jättebra. Ja, nu har vi spårat iväg helt. Ja, nej men vi kommer ju att öppna olika typer av lådor i framtiden också. Det är någonting som vi tycker är roligt att få se vad som finns, och vissa lådor kommer ju igen. Mm. Vi köper en hel del lådor för att kunna dryga ut och för att vi gillar det. Ja. Så att ja, men det gör vi. Jag tänkte egentligen mest passa på att tacka er alla för att ni har tittat, och hoppas ni har uppskattat lådan, och hoppas ni provar på en sån låda. Och om ni har provat eller provar en låda, kommentera gärna vad ni tycker. För vi skulle gärna vilja se också vad andra tycker. Ja. Det vore väldigt roligt. Absolut. Så att, annars så tänkte jag att vi kommer att, vi finns ju på våra sociala medier. Dryckestrabbel Forum på Facebook. Ja, en grupp. En grupp som vi kan vara med. Vi är fler och fler medlemmar, vilket är kul. Ja. Det är lite folk som pratar där också. Ja, lite grann. Börja släppa lite. Ja. Och annars finns vi på dryckestrabbel@gmail.com. Ja. Det är någon som vill kontakta oss och rekommendera en låda kanske. Ja. Snabbt på Instagram, som vi lägger upp lite foton idag. Lite grann. Vi jobbar på det. Ja. Vi försöker komma på det, men vi har lagt upp ett par bilder. Vi kommer. Tanken är att vi ska kunna börja så småningom släppa lite som en liten bonusgrej inför avsnitt och sånt, så att vi kan lägga ut. Ja. Men annars, tack för att ni tittade, och hoppas ni provar.